God morgon internet. En sak idag ska handla om det här med kontakter och olika anslutningstyper och all that jazz. För att så här, den 30 oktober så var det ett nytt Apple-event och precis som vanligt så gick folk i taket när det gällde det här med kontakter och anslutningar. Man lanserade bland annat en iPad där man har gått till USB-C. Samma som du har i en Pixel 2, till exempel de allra flesta moderna Android-telefoner. Eller som du har i en modern Apple-dator sedan en bra tid tillbaka. Jätteklokt tycker jag. Det var många med mig som blev besvikna när den senaste iPhonen inte kom med USB-C istället. Och sen så var det ju då det där med dator, va? Där den gamla klassiska MacBook Airen kom i en ny uppfräschad variant. Och då hade man även där då tagit bort alla de gamla kontakterna. Det fanns ingen USB-A och Thunderbolt-kontakt i den längre, utan det var bara USB-C. Två stycken sådana här små USB-C-kontakter. Och då blir det så här, då måste man släpa på en massa adapter och grejer. Men herregud, det är väl inget problem. Jag har 200 resdagar om året. Jag har en väska för ström och en väska för olika adapter och fjärrkontroller och grejer och sånt. Jag ska bara, det enda du egentligen behöver, det är en adapter av den här typen. Då har du USB-C i ena änden och sen så har du ett antal USB-A som jag hoppas att vi snart kan skippa helt. Du har en HDMI-kontakt, du har nätverk och du har pass-through-ström. Det här finns i flera olika varianter. Om du har en dator som klarar Thunderbolt 3, se till att din adapter också gör det, för att då får du bättre prestanda. Det finns större adapter som har VGA-kontakter och fler USB-ingångar och så vidare. Fler SD-kortsläsare och allt vad det nu är. Men den här tycker jag funkar jättebra för mig. Kostar ett par hundralappar. Det är helt odramatiskt att bära på den. Skulle jag önska någonting runt den här så är det ju snarare att den här sladdelen också hade varit lös. För då kunde jag satt en längre USB-sladd där och gömt undan den här. För jag hatar sladdarna mycket mer än vad jag hatar adaptrarna. Då kunde man gömt alla sladdarna under bordet. Sen har jag då till exempel en klassisk Apple-adapter här för VGA också. Det så här, jag gör mycket föreläsningar där grejerna garanterat måste fungera. Och då handlar det inte så mycket om det som kommer ut ifrån min maskin, utan det handlar om att tekniken på plats ska klara av det. Så det är det. Sen när det gäller ström, samma sak där, helt odramatiskt. Du har ju alltid massor med grejer som behöver laddas. Så istället för att släppa på en massa separata laddare så bär du med dig en sån här. I detta fallet så är det en Logilink heter den. Du har en USB-C där med PD, Power Delivery. Så att den klarar i det här fallet upp till 60 watt. Då kan du driva en MacBook 13 tummare till exempel utan något som helst problem. Och sen så har du ett antal USB-A. Och sen har du då, nu är vi här med sladdar igen. Sen har du då ett litet sladdträsk här med till klockan, till telefonen, till iPaden, till Pixel 2an och så vidare. Men det är ju, det vi ska drömma om, det är ju en värld där allting är USB-C. Så det är väl bara att tacka och ta emot att någon trycker på i den riktningen. Jag kan passa på att nämna också, många fjärrkontroller har ju USB-A-kontakt, alltså den där gamla fetan-kontakt som ser ut på det där viset. Och istället för att stoppa in fjärrkontrollen i adaptern så är det nu så vi kan lita på Bluetooth numera. Så att Logitech Spotlight heter den, en alldeles utmärkt fjärrkontroll som går på Bluetooth och ger en mycket fin kontroll över datorn. Sen har jag då resdagar, så har jag också i mina två ytterfack här på väskan, så har jag då sett till att jag har i det ena facket så har jag en klassisk sån här bara som du kan stoppa in i väggen. Se till att den ger åtminstone 2,4 ampere per uttag bara. En extra lång laddsladd och ett batteri, ett bärbart batteri som ger mig den perfekta kombinationen av bärbarhet och kapacitet. 10 000 mAh timmar tycker jag är lagom ungefär. Se nu till då att du köper en sån med USB-C också. Och framförallt se till att den går att ladda via USB-C. För när de här nu börjar bli kraftfulla så är det fruktansvärt plågsamt att försöka ladda dem över den gamla USB-A-mikroporten som de flesta har. Så köp en sån här, se till att du kan ladda den via USB-C och power delivery så är du good to go. Den här på 10 000 mAh den laddar på 2 timmar ungefär. Och sen i andra änden, bara som en backup också för att vara riktigt, riktigt säker, så har jag den minsta Apple USB-C transformatorn, laddaren, och en extra lång USB-C-sladd.
Det är mitt resekit. Och det är mycket grejer. Det är det. Men det hade inte varit mindre grejer med den gamla lösningen. Framförallt hade det inte varit mindre sladd, och det är sladden som är bekymret. Vad vi ska önska nu, se till att trycka på allihopa, det är att vi får fram USB-C överallt. Överallt. Då kommer det vara en vacker värld. I synnerhet som USB-C går att parkoppla med Thunderbolt i andra änden, så klarar det 40 gigabit per sekund. Med power delivery så kan vi strömsätta på ett mycket enklare sätt än vad vi gör idag. Så att USB-C är framtiden. Sluta klaga. Det här var en sak idag med mig och Joakim Jordenberg. Det kommer en ny imorgon. Och då är det en gäst på plats. Vi ses imorgon.